Välkomna till det här extra materialet från Uddevalla. Här går jag på Järnbron och är på väg till ett av Sveriges mest moderna radiohus, nämligen det här i Uddevalla. Och på Sveriges Radio jobbar man med ett projekt som heter Next Generation, som omkullkastar egentligen de gamla föreställningarna om hur en studio egentligen är och ser ut. Det här är egentligen en mixerlös studiomiljö som man jobbar i. Kim Kjernfalk är en av de som är programledare här. Hon ska få visa oss hur man jobbar i studion. Kim är också veckans gäst i podden Radiofabriken. Gå gärna in och lyssna på den för att veta mer om Kims arbete här. Där de gör modern lokal radio. Här går vi in. Titta vad tjusigt. Antingen så sänder jag där Jimmy sitter nu, för där är ju förmiddagsprogrammet igång. Eller så är jag här, men oftast där inne. Men det är en jättefin studio det här ju. Ja, det är det. Ljus och fint. Det är jättehärligt. Och vad tittar du ut på här då? Stadsbiblioteket. Man ser inte så mycket, man ser mest in till den nakna gubben mitt här, där han brukar vara frikostig med sig. Finns det en sån? Ja, så man får lite av varje på jobbet. Nu har jag förinställt en form av mixer här. Mm. Så, nu var det klart. Så där ser det ut. Så här ser det ut alltså? Ja. Här, jag brukar ha en edit så att jag kan förlyssna saker på datorn. Och sen har vi två spelare, men man kan ha tre. Just det. Så. Där enablar man. Så, nu hörs jag. Nu lyser gröna lampan. Till exempel. Så har jag antingen, jag sänder alltid med Jimmy Chevenius nästan. Så då har jag lagt in honom helt... Så att det ligger förprogrammerat. Och sen här på gruppval till exempel. Om det kommer fyra gäster som ska prata samtidigt. Det är ganska unikt. Men, eller tre. Då kan jag förinställa tre mickar om jag vill. Och alla vi som jobbar här har ett eget filter. Så om jag då ska... Nu har jag Tommy som... Han kommer alltid in efter morgonprogrammet. Och vi snackar lite. Mm. När jag blir den så ligger han där. Och vill jag ha flera. Så blir alla... Så lyser de samtidigt eller drar igång samtidigt. Så det är väldigt smidigt på så sätt att jag slipper stå med massa olika regler. Och nu ska den ner och den upp. Utan då bara jag trycker bort så här. Mm. Och det här är egentligen mickar alltså? Det är mickar. Helt och hållet så. Jag som sändare. Jimmy som sidekick. Och sen gäster då. Mm. Det är lite skönt. Man kan sända med en arm. Det har jag gjort för jag har skadat den ena. Men det blir lite mer omständigt. Men man behöver inte stå liksom så här hela tiden. Så. Och en annan sak. Man kan ha kaffe. Ja, just inga det. Inga regler blir förstörda. Om man inte slänger ut det över här då. Men det ska väl mycket till. Men du vet, att kunna ha vatten och kaffe till exempel. När man sänder. För mig är det en jätte... Men det är tillåtet. Ja, än så länge. Så ja. Ja, men jo, det är ju underbart. Det. Det är liksom, och sen är ju allt som vanligt. Det som vi använder i MPS där vi har manuset och Digas där vi har alla ljud och sånt där. Det är precis samma. Mm. Det är bara det att det är... Jag tycker också att det känns bättre ergonomiskt sett. Faktiskt. Mm. Än att stå att man drar och så får man flytta sig dit. Så kan man koppla in trafiken där och sånt. Mm. Allting kommer... Nu ska jag inte ta över trafiken för det står ju någon sändare. Ja. Men det blinkar här uppe. Även om jag inte har lagt ut, om jag har gjort någonting med tjänsten här till exempel. Det blinkar här uppe, det blir en linje när trafiken vill in. Ja. Och det är inte bara på fasta tider, utan det är om de vill in akut med någonting, då blinkar det där. Och då hinner jag liksom ta in dem. Kasta direkt. Ut det. Ja. Men, och hur gör du då med en sån sak som att mixa musik till exempel? Det är svårt. Det faktiskt är att har man en edit där... Det går inte att göra på samma sätt som man gjorde förut, eller som jag gjorde förut. Nej. Nu har jag jobbat här ett år och tappat bort det lite grann. Men jag för mig att jag gick in i turboplayen och la ihop låtar och kunde förlyssna på det under känning. Mm. Där är inte jag ännu. Därför att jag har så mycket annat som jag har behövt lära mig. Så att just den där finliret har jag inte riktigt orkat ta tag i ännu. Nej. Men du mixar direkt på skärmen egentligen då? Ja, det kan jag göra. Jag kan ju fejda upp en låt genom att hålla. Jag kan också fejda ner. Det här är en dämpning. Sätter jag på en låt och så behöver jag gå in och säga någonting jättesnabbt. Mm. Liksom att ja, enligt senaste nytt så lalala. Då kan jag dämpa ner den bara. Med ett enda tryck. Just det. Eller om man vill prata på ett intro eller något sånt där. Men det blir också väldigt... Jag som är musiker i botten och gillar regler. Jag kan bli lite frustrerad över att jag inte kan göra det med min precision som jag ville. Utan det är förinställt.
Men på det stora hela så funkar det ju. Mm. Det är bara om man är lite nörd. Mm. Som jag är. Så skulle det vara roligare att ha det liksom. Men du, är en sån sak som att ta in en ledning då? Om du ska ha med någon, en Lucilla, eller någon som är ute på stan. Mm. Eller hur gör du det? Hur jag gör det? Vi har snabbkodare. Det här är smidigt. Mm. Då tar jag en så här. Då har jag regionen. Vart vill jag in i någon studio? Då har vi hela Sveriges alla SR-studios här. Så väljer jag ut någon då. Eller om det är en DC-koppling via Stockholm då. Mm. Vill jag ha... Här har massa olika kodartyper. Till exempel så här... Personliga. Alla Lucy Live. OB-väskor. Heter det så fortfarande egentligen? Ja, kanske. Ja, jag vet inte. Ja. Men du vet vad jag menar. Och sen olika studios och liksom, det finns hur mycket grejer som helst. Och man ringer ju också på den här grejen om man vill det. Vad är den största vinsten då? Är det att du kan ha kaffe? Nej, den största vinsten är att tekniken går framåt och att vi ligger i framkant, och det är jag stolt över. Eller hur? Mm. Det måste kännas schysst att jobba i en sån miljö. Vad är det svåraste här då? Men det svåraste är väl att när det krånglar, då krånglar det på riktigt. Och då kan vi inte göra någonting åt det. Och den känslan av frustration och maktlöshet, det kan vara jobbigt. Mm. Förhoppningsvis så kommer det bli mycket bättre. Men det ska bli bättre. Och det är ju inte så att det händer 7 gånger om dagen eller ens en gång i veckan. Men när det gör det så är det svårt. Liksom. Mm. Får man springa till den gamla studion. Var är den då? Får vi se den? Ja, det kan vi göra. Vi gör det. Ta med dig hackor och svett för ungefär så gammal är den. Här blir det lite radhuskorridor, eller? Ja, men det här är ju det gamla. Ja, precis. Och här gjorde jag en av mina absolut första radiosändningar, Kim, här inne. Så... Här inne? Ja. Ja, du ser hur gammal den är. Exakt. Och hur gammal du är. Mm. Så här ser du ut här. Just det. Jag har jobbat med 3 olika system, alltså 2 Mandozzi i olika generationer och den som vi håller på med nu. Men den här kan inte jag. Nej. Jag har inte lärt mig den här, faktiskt. Alltså det här är ju så jävla härligt. Ja. Men jag jobbade på P4 Väst sist också, så var det härifrån tror jag sen. Ja. Men det här får vara kvar då? Ja, det får du vara ett tag. Ja. Tills dess att det alltid är helt safe. Men det är väldigt roligt att få vara med den nya tekniken, även om det krånglar ibland. För det gör du ju oavsett vem som provkör den. Så det är ju... ny teknik tar tid att liksom kalibrera in. Mm. Du Kim, vad kul att jag och mina följare i Radiofabriken fick kika in på ett av de mest moderna radiohusen vi har. Ja, så är det ju faktiskt. Än så länge. Ja. Antagligen så går det här fritt över landet vad det lider. Men tills dess så är vi nog lite unika i alla fall. Som 10 år, tror du, då finns inte det här? Nej, jag tror nog inte att det gör det. Tack, Kim. Tack själv. Ha det grymt.